in greb, Mohammed, and I fed him. No God, man. Yeah. Rigtig godt. Hold fast i den der op. Hold den albu tæt, så han ikke har nogen base. Fjern hans knæ med dit ben. Nu ska vi ha prisutdelning för herrar minus 36 kilo vittbälte. Välkomna till prisfallen. Bli med Mohammed, bli med! Upp, upp! Op med knæet. Stille og rolig, Mohammed. Brug din vægt. Op på tæerne, Mohammed. Få ham ned igen, Mohammed, få ham ned. Bliv siddende, Mohammed, bliv siddende. Sådan der, sådan der. Ja, Mohammed, ja. 4 point, ja. Swedish Open BJ, vi är här inne på priskategorin för vitbälte minus 46 kilo, herrar. Där priset går till Yamazaki och Rasmus Karlsson. Kom så, Mille! Signal till Omid Abbasi och Fight Zone Stockholm.
vidare. Och formligen, formligen. Bosir Aslanov, check med Palme. Mohammed, gå efter den, gå efter den. Ja, sådan der, Mohammed. Tid, Mohammed. Mohammed.